fint. Jag spelar ju för ett tag sedan. Så här kommer ni att kanske ha den. Då kommer vi fram till det. Kör möjligtvis. Ja då! Den lyssnar förmåga från annat perspektiv. Kan tystas så vågar lyssna in så svart och vitt. Här brinner en låga och du kan vara fri. Kan en se, kan nådra mitt förbud. Jag tittar ner, jag har aldrig sett dig förut. Men du vill ändå bura i mig, se mig kvar som akut. Jag tittar ner, jag har aldrig haft problem med det nu. Jag gräver ner mig när jag väntar på beslut. Så vad gör det? Du tror att du är goda gärningar för att du är skön. Nej, jag vet. Och det är en problem för dig nu. Och när det ljus då kommer ångesten ta slut. Du vill väl och vägrar. Men ser man på allting som har frihet jag strävar. Som ingen kan kräva. Och de inte vill lära sig. De inte kan bära oss. Så folk inte på oss och förstås. Gör det som jag. Har inga alternativ. Och du vill klara dig bra. För det du skiljer dig kring. Så du kan lugga dig fram. Eller gräva dig ljus. En väg ut och ska arbeta om ljus. För mycket dörr kan varje minut. Men då du vill någonting så kämpa för det ända till slutet. Han är med. Han är till en kamma till du. Grävar i det när du väntar på bästen. Då är det bara vad ångesten som tagit mig nu. Och då försöker fort och människan och världen är skönt. Nej, jag vet. Då det har problem för dig nu. Och när det just har kommit ångesten ta slut. Som vi ska spela kommer vi snart släppa faktiskt på Spotify. Nej, synligen. Makrill och torsk. Nej, synligen. Charlie suger. Charlie bäst. Charlie suger. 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 Charlie. Ja, vi tar det senare när någon känner sig frivillig. Rasmus. Än är jag inte trött. Nu ska vi spela en låt vi har gjort själva. Och den går ungefär så här. Vi har förresten en musikvideo till denna låten. Skitbra! Yeah.
Nu kommer en gammal låt.